Hallå, välkomna till Studio Virtanen. Tisdag kväll, snön ligger kall och hård utanpå Riddarfjärden här och jag har en toppenshow ikväll faktiskt. Det är, jag har 10 kilo tjock kanin här och det gör mig väldigt glad. Han heter Bamse och sitter där och väntar på att titta hit. Ja, det är väldigt stor, mycket stor kanin. Men först har vi några mycket mer lika spännande herrar. Rickard Engfors, kaniner, ja. Som blivit gått från drag queen till tidningsredaktör, tidningen Schlager. Ja. Och Per Hagman som skriver i den här tidningen Schlager och har gjort en bok som heter Att komma hem ska vara en Schlager. Hjärtligt välkomna hit. Tack. Tack så mycket. Vi ska prata mer om det snart, men först måste jag prata om en grej. Quentin Tarantino har nämligen varit i den här stan. Han gick till Pet Sounds, skivaffären på Skånegatan, och handlade sin egen DVD-film True Romance. Och jag tror att vi kan ha med oss Pet Sounds Stefan, ägaren till affären, i telefonen här. Stefan Jakobsson. Stefan, är du med oss? Tjena Fredrik. Hej. Tjena. Hur är det? Det är bara blåser det. Jag sitter på Ulla Vindblad och äter middag. Ja, du ska på Grammisgala vet jag. Jajamensan. Ja, berätta, Quentin var inne i på Pet Sounds igen. Vad sa han? Ja, han var inne för tredje gången. Han har varit inne på Pet Sounds fler gånger än vad till exempel Jan-Olof Andersson har varit. Så att... Jan-Olof Andersson på Aftonbladet? Ja. Så han är ju en stammis helt enkelt. Quentin är coolare än Jan-Olof Andersson också? Ja, lika cool ungefär. Oj. Men stämmer det? Köttar han verkligen True Romance? Men du vet, han samlar ju på allting. Jag tyckte också att det var lite konstigt, men han hade ju inte den utgåvan. Aha, okej. Och Expressen här står att du bad om få ett signerat exemplar också, stämmer det? Står det i Expressen? Det var det där i värsta. Ja, jo, det var jag tvungen. Jag var tvungen att ha något sorts min. Han har varit där tre gånger och han bara handlar och går därifrån. Nu kände jag att jag måste ha någonting som jag kan visa för folk att Quentin har faktiskt varit här. Ja, det är klart. Ja. Ja, det är riktigt tufft. Ja. Du, tack för det. Slutligen, Grammisgalan, har du några tips? Nej, jag har bevittnat första delen som var lite halvseg sådär på Tyrol. Nu går vi vidare till cirkus och då har väl alla druckit lite mer så det blir lite mer fest och fart sådär. Vi får se. Det sägs att Quentin ska vara där. Har du sett honom? Nej, det har ju inte börjat än, alltså den andra delen. Men om han är där så kommer vi säkerligen skåla, Quentin och jag. Tack så mycket Stefan Jakobsson. Ha det så kul ikväll. Tack så. Hej. Ja, vad tror ni Quentin gör i den här stan egentligen? Ja, absolut ingen som helst. Vi släpper Quentin och går vidare till er. Vi har då alltså Rickard Engfors, 29 år, gammal dragshowartist och nu redaktionschef på tidningen Schlager. Ja. Som handlar om schlager, musik, Melodifestivalen och allting, kommer ut i veckan imorgon. Nej, den kommer den 14:e faktiskt. Ni har festen imorgon. Vi har festen imorgon. Per Hagman, 37 år. Skribent och i Schlager här, till vardags författare, till böcker som Att komma hem ska vara en Schlager. Pendlar mellan Stockholm, Västra Götaland och Frankrike. Ja. Är du hemflyttad från Frankrike för gott nu? Ja, för gott. Jag vet inte, jag tycker aldrig att man ska säga att något är för gott. Men ja, för den här gången på något sätt. Jag har förlorat min lägenhet där i alla fall. Så att nu är det mest Västgötaslätten. Men vi är glada att du är upp i Stockholm för att vara med här. Ja, men får jag träffa er så är det klart, då kommer jag ju tillbaka till den här frostbitna staden. Ja. Vi ska först reda ut det, för ni känner varandra sedan tidigare. I Pers bok här så beskriver ni ett nattligt möte på en vägkrog. Du, Per Hagman, skriver så här om Rickard. Sedan är Rickard världens vackraste truckerhora och jag världens blygaste långtradarschaffis inne på en bensinmackstoalett någonstans längs E20. Det är så man får bra skribenter till tidningen Schlager. Se min enda kommentar. Ni låg alltså med varandra där. Det får väl, man får läsa boken. För det är självbiografi det här. Men får läsa boken. Ja, det är på pocket nu för tiden. Så att, är det allt vi har att säga om det? Det var ett fint möte, tycker jag. Ja, det var ett jättefint möte. Alltså, jag har ju alltid varit, sen jag först hörde talas om Rickard, så har jag varit stor beundrare. Mm. Jag är beundrare av alla drag queens, men framförallt är ju Rickard den största av alla. Så att för mig var det fantastiskt att träffa honom på ett dokusåpa-disco i Mariestad en sommarkväll för några år sedan. Ja. Självklart var det dokusåpa-disco. Ja, det är klart att det var. Och du uppträdde då? Jag uppträdde och så var det några dokusåpa-människor med och serverade drinkar och så var Peter Sipen diskjockey. Så det var total glamoröst och i detta så stod Per och så drack vi drinkar.
Och det är jag jävligt bra på. Ja, och sen åkte vi. Så sen hade vi lite speciell hemgjord sprit i dunk. Och så var det lite päronsoda i megaflask, minns jag. Och ja, så glamoröst det är vi egentligen. Där har vi baksidan. Då uppträdde du. Nu har du blivit en sån som, ja, kan man säga, granskar kanske mycket sagt. Men du är redaktionschef för den här, och jag har läst den nu. Och jag tycker att den var väldigt bra. Tack. Jag hade inte förväntat mig det av dig, om man ska vara ärlig. Nej, vad roligt. Eller vad kul att jag överraskade dig. Ja. Men ärligt talat, kan du någonting om att göra tidning? Nej, men å andra sidan så kunde jag inte sjunga heller. Jag var ju med i Melodifestivalen. Så det passar väl rätt bra. Så fort jag gör någonting i slaget sammanhang så ger jag mig in på djupt vatten. Ja. Nej, men det är klart att jag kan. Så jag älskar den här tävlingen. Och det behövs, tyckte jag, med det här. En motpol till kvällspressens fantastiska rubriker. Som jag i och för sig har försökt mig på i ganska många år. På att göra parodier kring och så vidare. Mm. Men det är kul att ge folk ett forum, artisterna ett forum där de får prata till punkt och kanske berätta någonting annat än bröstchocker och nakenkupper och så vidare. Och sen har jag ju liksom twistat om det här på, ja, lagt folk i konstiga miljöer och fått ett väldigt förtroende av artisterna att göra flippade grejer med dem. Och det är otroligt roligt. Så att, ja, absolut, men jag vet, skriva, hur svårt kan det vara? Gillar du slager? Ja, det är jag. Ja, vad kul, jag med. Hej då! Där, jag har svårt att skriva egentligen. Där man Per. Du skrev 8500 tecken till första numret. Det har du räknat ut. Ja. Du skriver alltid för långt. Ja, ja. Jo, precis. Jag kände att jag hade behövt någon som dig som kan kapa hälften. Ja, men du är ju inne på... Ja, det är väldigt mycket en hyllning till källförlån, till slagermusik, nakenchocker, bröst och kvällspressen. Och du skriver, de som inte gillar det kan ha sina DN-prenumerationer i fred. Ja, det var lite trött skrivet av mig. Men ja, man förstår vad jag menar. Att, finns det är roligare att vara glad än att vara liksom lite så att, tråkig och hellre gilla singer-songwriters. Och liksom så där, alltså det finns något glatt och trevligt och kul med slager. Och det där DN-aktiga singer-songwriter... grågröten, det var mer det jag liksom bara ville sätta mig åt lite. Men sen om jag nu fortsätter att lovebomba Rickard här lite så var det så himla kul när han ringde, för då först var det kändes, nej, men jag skriver om slager. Jag kände först att jag har inte så superdjup relation till slager, men sen tänkte jag efter och kom på att det har jag visst på massa olika sätt, men framförallt så var jag ju lika förvånad som du nyss var att Rickard ska bli chefredaktör med det här. Och sen så på 20 minuter talade Rickard här, så inte för att jag är van vid att göra tidning, men jag är ändå lite van vid att jobba med tidningar och sådär. Och Rickard lät ju som en fullfjädrad seriös chefredaktör innan. Nu är jag redaktionschef, så det är jag inte faktiskt. Okej, men du... men tack ändå. Du borde vara chefredaktör för att du... Ja, men redaktionschef... Det var så bra idé, det lät så smart, skön tidning. Ja, men det roliga jag tycker med Pers text i det här fallet är just att alltså, man ska på inget sätt förkasta det som kvällspressen gör utav Melodifestivalen. Jag tycker Per har på ett grymt sätt sammanfattat just vad slagen är idag. Hur vi genom kvällspressens massiva galna bevakning och de rubrikerna som finns där och där du själv har tyckt till och gjort de grejerna skapar den här otroliga hypen kring det här fenomenet som är vad det är idag. Annars hade du inte gått att göra den här produkten. Okay. Och det var ju det jag ville att han skulle fånga, och det tycker jag verkligen har fått in. Liksom. Kommer den här produkten att fungera då? Alltså det är otroligt svårt att säga, för att när man ska bli egentligen en samarbetare. Ska du röka nu, Per? Ja. Är det en krog det här kanske? Det här är inte Paris. Jag förstår att det är rökförbud på krogen, men... Rök gärna, jag tycker det är topp. Jag är avundsjuk för att inte jag kan göra det, för jag ska framstå som fin. Nej, men vad var det som sa? Hundskål. Ja, men fortsätt. Du sitter här nu och röker. Så då skriver vi också, slagen går tvärs emot alla regler inom övriga nöjesindustrin. För att det som är dåligt ofta är bättre än det som är riktigt bra. Om ni förstår vad jag menar. Vad en rolig mening. Ja, det låter ju som att det är ju snobbism det här, omvänd snobbism du pysslar med. Nej, men jag är ju också väldigt noga med att påpeka att det jag tycker är kärnan som gör att slager överlever och bara blir större och större och kan överleva, att det finns ju alltid en kärna av riktigt bra, klassiska, konservativa låtar. Det är de jag egentligen tycker är bäst. Alltså ta Jan Johansson, Se på mig eller... Men det är inte någon snobbigt? Imorgon en annan dag, alltså de här... Ja, men och spelade trashiga. Jo, ja, men det där trashiga, ja, det är jag helt emot. Liksom det här man gör sig lustig, man hyr in Kiki Danielsson till någon
till någon jävla Pride-festival, och så står lite trötta bögar där och dricker öl i plastmugg liksom. Det där vänder jag emot, för det tycker jag är liksom bara bögarna föraktar arbetarklassen från landet. Och det vänder jag mig starkt emot. Men så är det ju inte, för jag är inte de glada bögarna som står där och dricker cider, dricker de flesta bögarna. För öl är alldeles för macho för mig. Men ni föraktar så, ja, nej, det klart vi inte gör. Det klart vi inte gör. Nej, men vi älskar Kiki. Och där är ju någonstans, så tror jag att man i hennes fall kan känna sig igen sig i den utsattheten som finns, som om man ska vara helt seriös, som hon. Nej, men det är gammal trött bögklyscha. Nej, det är klart att det inte är. Det är klart att det inte är en trött bögklyscha. För någonstans så är ju grejen att folk ser på dig på ett sätt som du kanske inte känner igen dig själv i. Och där hittar man ju en gemensam nämnare med Kiki. Alltså absolut inte att förakta henne. Vi älskar Kiki, vi älskar Anna Bok, vi älskar alla de här människorna. Långt innan Svensson nu har kommit på igen att Anna Bok är toppen i Let's Dance. Mm. Vi älskar henne hela vägen. Anna är alltid toppen. Och det är verkligen från hjärtat, utan att vara en trött klyscha. Sen tror jag däremot tvärtom, att nu är det mer okej för alla andra att sitta och göra det och skylla på att säga, ja, men ni har minst alltid gjort det, men nu har vi upptäckt igen. Bullshit. Anna är alltid toppen. Så är det. Med de där orden så går vi vidare till reklamen, när vi sen ska få den fantastiska kaninen Bamse, som är gigantisk. Och Per och Rickard sitter kvar och snackar mer slager efteråt. Programmet